Och vuxna, de är inte vana vid att man tjafsar mot dem va. De är vana vid att liksom, ja visst, ja det blir gud ungefär va. Men vi vill bråka med den här generationen va. För det är de som har gett oss allt skit va. Det är deras fel att vi inte har någonting att göra va. De ger oss bara det liksom, allt skit som de har gjort får vi ta över va. De har inte gjort något speciellt på deras jävla höga standard va. Det är ingenting att ha. Och liksom, när min generation växer upp, de som är punks nu va. Då kommer det gå till helvete. Det är ingenting att snacka om. Vi måste bara blunda.